Den har jag blivit nominerad med till årets konstnär, en tävling som Somi Art arrangerar varje år. Ja, de senaste åren så har jag försökt att berätta om utanförskap och främlingskap. Jag har ju en bakgrund att vara första generationens industriinvandrarbarn. Och min konst har handlat ganska mycket om det. Att vara i utanförskap i ett land där man inte känner sig hemma. Den skildrar mitt vanliga liv som jag tycker är ett under. Varje människas liv är faktiskt ett under. Så att jag gjorde en målning varje dag under ett helt år om mig själv och mitt eget liv och skrev en liten kort text till den. Det var ett experimentprojekt för att se om jag klarade av att måla en stund varje dag. Och det gjorde jag.